Då står jag bredvid Ina Laura Perkins, VD på Real Heart som idag stänger böckerna för Q2. Välkommen! Tack! Berätta, du har ju tagit med dig något att titta på idag. Vad är det vi ser? Ja, vi har ju jobbat med utvecklingen av vår kliniska styrenhet. Det här är alltså datorn som sitter utanpå kroppen som styr hjärtat. Och det är det som patienterna interagerar med. De interagerar ju inte med hjärtat inuti utan bara liksom det här som är utanpå. Och jag tänkte att man har inte sett kanske vad vi gör eller så att jag tänkte att jag skulle visa lite senaste hur det ser ut och hur vi tänker oss att det kommer fungera. Berätta, man ser tid här. Vad är det mäter? Ja, det här är ju att det ska vara verkligen säkert och man ska kunna leva ett vanligt naturligt liv. Och patienter som har hjärtpumpar, de är hela tiden intresserade av hur mycket tid har jag på mina batterier. Så det ska vara verkligen tydligt och klart så man hela tiden ser det. Och sen så ska det vara enkelt att byta batterier. Så istället för att ha 2 batterier kopplade och kablar och massa sladdar som man kan fastna i och det blir trassel, så har vi tänkt att vi ska komma bort från kablar så mycket som möjligt. Så vi klickar in batterier i den här styrenheten. Så det blir liksom en enhet, man har bara sladden som går in genom huden sen till hjärtat och inget extra faff på sidan. Ni vill få bort kablar och läser man i rapporten så ser man i ert senaste projekt tillsammans med Vinnova. Kan du berätta lite om det också, hur det relaterar? Ja, så den här animationen som jag visat idag, det är ju hur vår produkt kommer se ut som kommer gå in i kliniken. För att komma till kliniken så är det okej att ha en kabel genom huden. Det är det som alla hjärtpumpsbolag, även de stora jättarna, har idag. Och vi siktar ju först och främst på att komma till kliniken snabbt så vi kan rädda liv. Men sen har vi vår framtida vision och det är att vi vill ju ta bort kablarna helt så man ska kunna verkligen leva ett helt normalt liv. Och det är inte någonting vi hade tänkt att sätta igång med nu. Men Invivo Power, som också är ett svenskt bolag, de fick Vinnova-finansiering för att bygga ett skräddarsytt koncept för oss. För de jobbar ju på trådlös laddning som liksom en plattform för olika typer av produkter. Så de kommer nu alltså bygga en demonstrator för vårt hjärta. Och det är det som vi tycker är så himla bra. För då kan vi sätta igång tidigare än vad vi hade tänkt. Intressant. Jag tänker att vi ska röra oss mot rapporten dock. Ni har ju inte ännu någon omsättning, men rörelseförlusten kom in på 2,8 miljoner kronor. Hur sammanfattar du kvartalet? Vi har jobbat väldigt mycket på marknadsföring. För vi vill väcka uppmärksamhet internationellt. Alla ska veta vad konstgjorda hjärtan är och framförallt så ska ju läkarna känna till vår produkt. Så för att nå till läkarna så måste man publicera vetenskapliga artiklar och där fick vi under det andra kvartalet 3 stycken publicerade. Men sen så har ju också våra samarbetande läkare gått ut och försöker nu väcka uppmärksamhet kring vårt varumärke och vårt produkt. Så vi hade en presentation i Österrike av en hjärtkirurg som jobbar med våra djurstudier. Och sen så var vår medicinska chef, han blev intervjuad av Healthcare Trading Direct. Just det. Men de här 3 vetenskapliga artiklarna, jag tänkte att du skulle kunna få gå igenom dem. Dels handlar det om datorsimulering. Och dels handlar det om blodtester. Så på datorsimuleringssidan så har vi visat att för första gången i världen vi kan simulera 2 klaffar som samarbetar med varandra. För det är det vi har i vår produkt. En klaff i valvplanet och sen klaffen ut till aortan. Och det är rätt komplicerat att simulera klaffar. Det är inte något särskilt enkelt. Men då har vi dessutom 2 och som samarbetar och påverkar varandra. Så det är i datorsimuleringsvärlden så är det en stor grej. Sen har vi då använt den här simuleringen för att bygga upp också en simulering av själva Real Heart. Och där visar vi att det är en skonsam produkt utifrån ett datorsimuleringsperspektiv på blodet. Och man måste bekräfta simuleringsstudier alltid också i labbet. Så det här som vi har publicerat nu, det är en av våra första blodteststudier som vi gjorde. Då testade vi Real Heart med grisblod. Och vi kunde visa att nivåerna av blodskada låg på samma nivå som nyare teknologier under utveckling som då konkurrerande Reinhardt med deras publicerade siffror. Så det var faktiskt till och med lägre än Reinhardt. Och det var ju väldigt positiva nyheter för oss då när vi gjorde de studierna, vilket är det som är bakgrunden till de studierna vi håller på med idag, där vi testar mot marknadsledande konkurrenten. Och i de testerna, då har vi ju sett att vi har mindre än hälften av blodskadan. Så allting går ju väldigt positivt i den riktningen. När kommer studierna som ni håller på med idag att publiceras?
Ja, det får ni hålla utkik efter. Vi pratade lite med FDA också om olika modifieringar av testregeln som de ville göra och vi kommer faktiskt att presentera vår senaste blodtestdata i ett helkroppssystem. Det här är unikt i blodtestsfären och det gör vi sen senare i år. Vi jobbar på det, det kommer. Får man ha utkik helt enkelt? Ja, man får utkik. Under kvartalet så har ni bedömt marknadspotentialen för totala antalet artificiella hjärtan i hela huvudmarknader i Europa och USA. Och den uppgår till 200 000 enheter per år. Hur översätter man det i lokala valutor? Ja, det kan man ju översätta genom att ta ett slags schablonpris för konstgjort hjärta som brukar ligga kring ungefär 1,2 miljoner kronor. Och vad det innebär då är 16 miljarder euro är själva marknadspotentialen, 200 000 hjärtan. Och hur mycket tror ni att ni kommer kunna adressera? Ja, vi jobbar med vår forecast, så jag kommer inte säga någon exakt siffra idag, men det kan man också hålla utkik efter. Om vi fortsätter spåra lite grann på kommersialiseringen så registrerar ni varumärkesskydd i ett par marknader, målmarknader då. Kan du utveckla vilka? Så målmarknader för hjärtpumpar, det är 5 stycken. EU, USA, Kanada, Australien, Japan. Och det är hela tiden det som vi har som fokus när vi jobbar med vår patentportfölj och också vår varumärkesportfölj. Sen så finns det 2 up and coming markets och det är Kina och Indien och där jobbar vi också med patentering och varumärkesregistrering. Patrik Schnegelberg avgår från styrelsen och som personen som kommer att ersätta honom är Magnus Öhman. Kan du berätta lite vad det är för typ av kompetens som har lämnat styrelsen och vad är det för kompetens som kommer in nu? Ja, Patrick han hade ju ett kommersialiseringsfokus så det var viktigt för oss att vi får in en person som har också det och verkligen kan ta produkter till marknad och produktion. Patrick jobbade mycket med strukturella hjärtprodukter, till exempel när man har ett hål i hjärtat och man måste täppa till det. Medan Magnus som kommer in nu, han har jobbat med dels pacemakers och defibrillatorer. Så det är mer avancerad teknologi med elektronik och så vidare och batterier som ska implanteras. Och det som är roligt, tycker jag, som svensk, är ju att Magnus var den som byggde upp pacemaker-verksamheten i Sverige. Så på sin topp var det alltså 600 plus anställda, 200 i forskning och utveckling och 5 miljarder i omsättning. Och det här var alltså produktion i Stockholm, i Sverige, av pacemakers som gick till hela världen. Och vi tycker ju att produktion är oerhört viktigt. Vi vet att våra konkurrenter har liksom manuell tillverkning. Vi jobbar mot automatiserad. Vi har också fått bidragsstöd för det. Och därför tänker vi att en sån kompetens som Magnus måste vi ha in för att verkligen kolla på hur ska vi skala upp produktionen så mycket som möjligt. Precis, och ni bygger ju lite på pacemakern med er innovation. Kan du säga någonting om hur hans intresse är för produkten? Han har väldigt stort intresse för produkten. Han tyckte det var jättekul att vi kom och frågade honom. Så det känns oerhört bra. Han är redan jätteengagerad och med i processerna. Så det är verkligen toppen. Ett nytt namn är Göran Dellgren. Vem är han? Ja, Göran Dellgren, så han har inte gått in i vårt bolag på något sätt. Han är inte med i någon ledning eller vetenskapsråd. Utan han är en hjärtkirurg vid ett av de verkligen viktigaste centren i Sverige för transplantation. Och det här är Sahlgrenska. Och vi har haft intresse från flera olika länder, kliniker, för att liksom hjälpa oss framåt till kliniken. Men det är en sak att ha intresse och det är en annan sak att ha en person som verkligen säger så här: jag vill göra det här med er, jag vill ta det här till patienterna. Så nu har vi ingått ett samarbete med professor Dellgren för att jobba mot att den första kliniska prövningen, alltså första Real Heart som sätts in, ska ske i Sverige och det ska ske på Sahlgrenska. Om vi går mot er finansiering, ni har ju nyligen genomfört 2 stycken emissioner och vad jag förstår det och ni skulle tillföras högst 73 miljoner kronor av de här emissionerna. Kan ni berätta mer, vad var utfallet? Ja, vi gjorde då alltså en företrädesemission och i den så fick vi in 34 miljoner kronor. Och sen gjorde vi en riktad emission till European Innovation Council, det är en fond i Luxemburg. Och det är i samband med det här att vi har blivit nominerade till 15 miljoner euro investering från EU. Så det här var själva första tranchen, första pengarna som kommer därifrån. Och det uppgick till cirka 15 miljoner kronor. European Innovation Council blir ny huvudägare i bolaget. Kan du berätta lite mer om vilka de är? Ja, alltså EIC
Det är ju en organisation i EU som verkar för att främja innovation och ta fram produkter i Europa som kan skalas upp och vara verkligen internationellt framgångsrika. Och som adresserar ett globalt samhällsproblem, och det är ju hjärtsvikt. Så därför har vi kvalat in. Och det är väldigt svårt att kvala in. Så vi är ett av få bolag som har fått möjligheten att ta del av detta. Och vi fick ju 2,5 miljoner euro i bidrag. Det ska pytsas ut över tid och sen så blev den här nomineringen då. Det känns jättebra att ha med dem som huvudägare, för det är ju verkligen en kvalitetsstämpel på oss som bolag och på vår teknologi. Och de går inte in med något styrande, utan när de går in så är det verkligen helt till samma villkor som andra investerare, och det också behöver alltid vara matchfinansierat. Det var därför vi då gjorde en företrädesemission och så kunde EIC komma in och matcha den. Det kommer inte vara någon styrning alltså, men om vi glömmer bort pengarna en sekund, finns det några mer fördelar att ha dem som huvudägare förutom kvalitetsstämpeln också? Ja, det finns ett otroligt nätverk bakom det här. Så vi blir inbjudna till olika typer av events som har att göra med att hitta europeiska investerare, och det finns olika typer av liksom gratis hjälp som vi kan få just för det sättet att hitta nya investerare. Och med pengarna som ni har fått in, hur kommer ni att spendera dem? Det blir huvudfokus preklinik. Vi ska ju ta oss framåt mot kliniken. Och då har vi 2 huvudspår. Det ena är de här djurstudierna och det andra är mekaniska hållbarheten. Och för mekaniken, där har vi ju jobbat med detta själva att tillverka. Men för att kunna nå en produkt som verkligen kan skalas upp i produktion så behöver vi ta in en avancerad mekanikleverantör, och det är det vi gör med dessa pengar. Tusen tack Ina Laura Perkins. Tack!